Tjena på skånbland och FFS här igen, välkomna ska ni där, var tillbaka till en helt ny säsong, klagvideo här på kanalen, i dagens video ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. Det är så här vi möter Tim och IK, vi har 15 raka segrar och vi jagar vår 16 raka. Everybody Tamlin Sar, Lars, Larsson där, Sandin och Kyn. Det är som för Uggersson här inte, för det är Bengtsson och det är Sjödin. Ferguson, Kasper och Stålenäs. Backuppsättning är Jonsson, Kapla, Lesund, Tony Sund, Wallinder, Vattenbosic. Strutna spelarna ser ni där. Och så har vi också målvakter då Rifat kommer förstå ikväll. Och Klang är backa. Ja, gott folk, om ni inte har glömt att tumma upp den, kommentera, prenumerera på ni sista för att ni missar något. Vi kör igång, vi jagar vår 16 raka seger mot Timrå. Så vi kör igång matchen i NOK Arena. Välkomna till NOK Arena i Timrå. Rölbeck är på besök, har 15 raka seger, 19-9, 4 av dem, vi har 27-3-2. Timrå har inte varit speciellt bra på sistone, gentemot Rögle som har varit fruktansvärt bra på sistone. Har 10 raka segrar på den här mätan har vi och Tim har inte 10 raka segrar på den de senaste 10 matcherna. Ja, Daniel Saar, Rögle börjar med puck och jagar sin 16 raka seger. Vi får se hur det blir för Timrå fansen, om de får jubla eller ja, gråta. Kyn. Kyn i mål! 1-0 direkt, Riley Kyn! Rögle håller på att ta sin 16 raka seger ifall man håller den här ledningen. Riley Kyn 1-0 i matchen. Och domaren, den kvinnliga, ger tecknet godkänt mål. Tack för den domaren. Och Rögle gör 1-0, sa Jonsson assist. Jag hoppas verkligen att vi vinner den här matchen. Tänk så göra mål direkt här efter. Nej. Rifalk! Bra Rifalk! Ja, här ser ni publiken, arenan. Den är jättefin. Ja, det ser ni, den är inte fin alltså. NOK Arena kanske är fin på riktigt, men i det här spelet är alla arenor fila. Här har han skjuter och Kristoffer Rifalk är där. Om ni missade så kolla igenom förra videon där Rögle mötte HV. Den är mycket, mycket sevärd och intressant att kolla på. Så kolla in den senaste matchen och videon. Här kommer in och det är så nära 2-0 i Timrå. Att vi inte gör mål där är ett minus. Rögle har 15 raka segrar. Kom igen nu grabbar. Jag är jättenervös att Timrå ska lyckas hitta på något här. Konstigt. Tamlini försöker få undan puck. Saar får med sig powerplay. Då är det 2 minuter utvisning för en slashing för Timrås spelare. Det är Emil Pettersson som drar den. Timrå. Vad är det för märke de har till höger där? Är det land på spelaren eller nej? Han måste ju vara svensk. Jag vet inte vad det är för märke de har på deras tröjor. Men Rögle har powerplay. Kasper inne med Bengtsson. Försöker han kanske nå. Ja. Hittar vi. Jag går i mål! Mål direkt i powerplay. Linus Andin gör mål direkt. Det kunde inte ta många sekunder där. 10 mål för säsongen. 6-12 i powerplay. Det kan max tagit 5 sekunder där. Och den varianten var fin. Där Anton Bengtsson hittar Sandin. 2-0 i Timrå. Rögle har växt och växt och växt i den här säsongen och blir bara vassare och vassare. Lägger vi den där igen. Där, och det var nära Timrå mål. Tack. Bossis. Skott i mål! 3-0 i Ängelholm! Men är det ju inte. Men det är Timrå i 3-0. Och det är 3-0 för en Ängelholmsklubb i alla fall.
Oj, oj, det är för bra skott alltså. Vad händer alltså? Vad händer med det här jävla spelet? Vad händer med det här spelet? Det är för bra alltså. Måste vi falla in där sist. Vad är det för flow vi har just nu? Och gå på byte direkt. Efter den vunna teckningen. Lägger den för Kin. Jag Sund. Och tackling Kin. Trimmer kommer inte in i zon. Tackling! Oj, oj, det är ingen utvisning på den alltså. Oj, oj, oj. Vilken tackling. Rögle har chillat på sistone. Nu får ni fan börja göra lite mål här igen. Kasper. I alla fall söker mål. Ja, mål! Kasper! 4-0 i Timrå. Marco Kasper gör mål igen. Han gör mål hela tiden. Känns Tom nu med 24 på ryggen. Han gör 9 målet. Vad är det som händer i Timrå? 4-0. Efter... Ja. Vad är det? 18 minuter nästan. Eller är det det? 18 minuter tror jag. Jag kan inte matte. Men jag tror det är 18 minuter när han ungefär gör mål. Det var väl Sund som var assist. Men jag kan ju ha fel med allt här nu. Oh my god, så ligger han helt ner. Moses kan bara skjuta i mål egentligen. Men han har ingen vinkel att göra det. Hitta över och det är riktigt bra skott av Bengtsson. Bengtsson. Ja. Han kan inte göra så mycket där. Dåligt av mig. Gott. Valinde får bara undan pucken. Åh, det, vad händer? Det måste gå på någon Timrå-spelare eller Rögle-spelare ut. Han kan ju inte missa så grovt där. När han är helt öppen mål, men jag vet inte. 4-0 efter första perioden i alla fall i Timrå. Rögle leder säkert. Ja, Rögle har bara gjort sina 4 mål på 6 skott. Ingenting. Ingenting, man har gjort 4 mål på 6 skott. Och målvakterna i Timrås läget har inte presterat ikväll. Någon av dem, oavsett om ingen har stått. Eller den andra keepern har stått, så har han inte heller presterat. Jajamän. Svensson, jag är som sa. Nu gäller det att inte tappa liksom i anfallszon här. För då sätter man en svår sist. Kasper, kan vi hitta över? Hittar vi över. Står det där så jag skjuter rakt utanför med backen. Valinde rodde i mål. Valinde kommer helt fri. Det är 5-0 i Timrå. Vi har redan gjort nästan hälften av våra mål som vi gjorde mot då HV71. William Valinde gör 3 mål för säsongen. Och det är 5-0 i Timrå. Vad händer med Rögle? Jag svär på att jag kör på superstjärna. Men det känns som att det har hänt något med... att det har hänt något med svårighetsgraden alltså. Att den typ ändrat automatiskt. Kaplan! Han skulle skjuta till första läget istället. För då hade det kunnat vara 6-0. Det är så nära. Ska de reducera? Var är pucken? Och där går in. Reducerad Jonathan Dahlén. Reducerar i matchen. Jag kan inte få undan pucken där. Det är helt omöjligt för mig att få undan pucken. Rifan borde ha sin stolpe där också, men det är väl okej. Okay. 5-1 är det. Han gör det utan assist. Lite turligt mål, men så får det vara. Bengtsson. Bengtsson! Anton Bengtsson retur! Bengtsson har haft farliga lägen ikväll, men inte lyckats få in pucken på dem. Kom igen nu. Damer! Och det är nära att den studsar in. Rautio har kommit in i målet och han gör riktigt bra just nu. Rautio mot Rifalk. Som inte har övertygat hittills ikväll i alla fall. Men jag hoppas han gör det. Och inte släpper in mer mål. Och framförallt inte 4 mål. Det hade varit en mardröm. Jonsson. Kapla! Skjuter ett avslut. Everberg. Jagar.
Ja, vi söker få ner den där. Han hade varit helt jävla fri. Kasper. Där man målsikt. Som ett överrodd är nära att Bengtsson får göra mål. Ikväll, men han gör aldrig mål. Vad händer i den situationen? Ja, ingen vill ha pucken, gott om folk om. Ja, till slut får Gästom med sig pucken. Ja, där kan jag inte göra så mycket. För här är Bengtsson på min spelare. Då är perioden slut. Helt plötsligt. Och då är det, ja, det här målet. Är det egen spelare som skickar till timmarspelaren? Jag vet inte. 5-1 efter två perioder i alla fall. Ja, sista perioden för matchen. Troligtvis. Och ja. Och de sista 20 minuterna förhoppningsvis. Så. Kapla. Oh my god, vad när de kom. In där Kapla. Michael Kapla. Går om. Tamlini. Tamlini i mål! Adam Tamlini har 6-1 i Timrå! I Timrå! Adam Tamlini 18 mål för säsongen, 146 av den, ja, tredje perioden. Här är mål, Rautio släpper in mål. Jag vet inte om det är Rautios första mål för matchen. Men jag tror att det var en annan som startade matchen. Det kan ju varit Rautios starten den här matchen. I och för sig. Ja, skitsamma. Lyssna inte på mig. Mosic i mål! Ja, det är målen. Vart är Mosic? Tredje målen för säsongen. 2-0-7. Direkt efter att han gör mål så gör Mosic mål. Och det är... var det 7-1 tror jag. Att det är Rögle. Ja, det är ju över definitivt. Timrå måste göra mål på varenda skott. Vilket betyder att de måste göra också 6 skott på mål minst. Gör de det? Ja, det tror jag inte. Mossi. Kolla Mossi solåkning. Ja, det är så nära att Mossi kör mål. Mossi. Vad är Mossi? Gott folk! Gilla den här videon ifall ni vill se mer säsongsläge. Gör det. Ja, kom igen. Och gilla framförallt om ni vill se fler segrar. Oj, oj, oj. Filmare! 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 Ska ni gå hem nu? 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 Wallinder. Visar sin backskicklighet. Vad fan hände där? 8-1 i Rögle. Vad fan hände där? jag vet inte. Jag tror han gör mål av sig själv, Linus Bredin, utan att jag rör kontrollen nästan. Det kan vara ett scenario. Jo, men jag vet inte. jävla märkligt mål. Han gör mål i alla fall, Linus Bredin. Det är 8-1 i Timrå. Rögle kör över motståndare på motståndare och på motståndare. Och det här är det roligaste Rögle har haft. Så länge de kommer ihåg. Ja. Ja, han får fan inte pucken. Wallinder avslutar. Och då är det powerplay 2 minuter för tripping. Och det är Erik Andersson som hjälper till sitt lag att förlora den här matchen. Med ännu mer mål. Han är irriterad. Jag förstår att han är irriterad efter den här. Ja. Överkörningen. Rögle har 100% i powerplay i matchen. Men vi har inte 100% i powerplay i ligan. Jag lovar. Larsson. Vad händer?
Skottstyrning! Ramanieva. Alltså, EA Sports är inget lag i hela jävla världshistorien som skulle... När man ligger under med 8-1 anfall i powerplay, eller boxplay, alltså... Men på EA Sports jävla pissspel är det så. Alltså, varför anfaller de nu när de inte anfaller 5 mot 5? Jag fattar inte, EA. Sandin i mål! Han gör powerplay mål! Tumma upp för det här målet! Det är 9-1 i Timrå i powerplay. Timrå försöker göra mål i boxplay. Men då kommer Sandin till ett friläge. Och varför anfaller man i boxplay? Det får du fråga Timrå spelarna. Men 9-1 i Timrå är det i alla fall. För Ängelholmsklubben. Och vilka jävla överkörningar vi har gjort på de två senaste matcherna. Med den här då. Såklart. Den här och en match till. Det är två matcher senaste. Nu är det bara att ta chill här, grabbar. Eller ska vi köra ut oss? Vi spelar bra, så varför inte köra ut kropparna? Kin, inte över! Och det är Rautio. Nej, nu står inte Rautio längre. Det är Johansson som står. Det var nog Rautio som stod från början. Då sa de bytt till Johansson, antar jag. Att det är... 19-8 skott, det är inte jättemycket skott, det är ett prickskyttet bra rulle, väldigt bra rulle som är bra på att skjuta ikväll. Jag lägger bara ner den. Damen för Kasper, vad är det för jävla räddning? Han vill rädda, han vill inte släppa in mål. Det var en bland, ja det var inte riktigt ändå årets räddning. Eftersom Kasper, ja han... Var inte bästa positionen i sitt skott. Bra, tjej skjuter. Johansson räddar. Här kommer målet. Här kommer målet. Ja, där kommer inte målet. Vad fan händer? Rifalk räddar på något jävla konstigt sätt. Skott i mål! Sandin gör mål! Aj, hat-trick på två matcher i rad, Linus Sandin! Jag har hört vilket två matcher i rad i 10-1 istället för 9-2. Oj, jag lider verkligen med Timrå-fansen här. Alltså de som är på plats är bort-fansen då, inte de riktiga fansen. Ni fattar. Jag lider verkligen med Timrå-fansen som är i den här arenan och tittar på den här matchen idag. Bifalk assist. Oj, jag hör, gör den räddning alltså. Jag vet inte hur den där inte går in. 10-1, Rögle vinner med 10-1. Sund, Sandin. Ska Sandin göra ytterligare mål ikväll? Ska jag göra ytterligare mål? Rögle är för bra ikväll. Och Sandin! Det är 4-2! Oj. Na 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 na
Rögle kommer vinna den här matchen. Hur många mål? Ja, det blir nog det som det står just nu. Om inte Rögle kommer upp ännu en gång? Nej, det gör vi inte. Larsson, nej det gör vi inte. Försöker skjuta. Åh, Rögle vinner med 11-1. Två matcher i rad vinner Rögle med 11-1. Helt jävla sinnessjukt. Vad händer i islossningen i Ängelholmsklubben? Rögle har verkligen fått en islossning just nu. Rifalk släpper in ett mål på två matcher. Blir två mål. Och Rögle vinner matchen med 11-1 mot Timrå. Vad är det som händer? Gott om folk om. Och jag kör på superstjärna
Så lägg ner i alla som inte tror att jag är bra på hockey, alltså på det här spelet i alla fall. På riktigt kan jag inte spela hockey. Alltså hade jag varit på riktigt, hade jag spelat hockey på riktigt börjat när jag var 2-3, så hade jag varit bäst i världen, slå på poäng i rekorden då, så det spelar ingen roll. I alla fall Rögle vinner den här matchen. Det här varianten tycker jag var riktigt snyggt. Det där målet var nog snyggast ikväll alltså. 11-1 till vänster den här gången istället. Na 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 Abeko. Kan någon fråga mig hur vi kan vara 22 vinster, 3 förluster och 2 övertidsförluster på 33 matcher? Kan någon fråga det? För det blir väl 5, 7. Det blir 27 matcher sammanlagt. Nu kan vi bara, vi har spelat 3. Jag frågar inte mig gott om Volkan vad som händer med det här spelet. Vi har 8 poängen tog vi ikväll mot Timrå och plus minus statistiken. Alltså jämfört med andra lag är sinnessjukt. Vi ska simulera, snabbt simulera hit. Niklas Torp är fortsatt där. Kommer tillbaka för HV. Och Rögle har kommit till stan och har vunnit sina 16 matcher. När vi mötte Oskarshamn. Vi borde ändå kunna vinna mot Oskarshamn. Var ligger Oskarshamn i tabellen? Ah, vi måste ju ta 17 raka seger mot Oskarshamn alltså. Och var ligger Linköping? Ja, Linköping också. Vilka matcher har vi framöver, gott om folk? För tabellen har jag nog till höger här. Malmö, vi måste ju 16, 17, 18, 19. Jag tror att skulle vi vinna mot de här så har jag nog slått mitt bästa rekord någonsin i hur många raka matcher jag har vunnit på ett spel. Om man kollar på superstjärna då. Och speciellt i säsongen. Jag tror jag hade 17 matcher raka. Så vinner jag den här. Men jag kan också ha haft 18 och 19. Men jag är säker på. Jag tror inte jag hade 19 raka. Jag tror jag hade 17 eller 18. Men jag kan ha haft 19 raka förra säsongen. SHL-säsongen med Rögle säsongklang. Så vi ska vinna de här 4 raka matcherna. Vad ligger Luleå då? Luleå. Ligger inte Luleå här? Ligger de här? Du ligger 4. Ja, det blir tufft att få 20 raka. Jag hoppas vi kan få det. Men som tur är så spelar vi som HV. Och det här kommer ju förlusterna. Vi byter till HV. Då förlorar vi. Så slipper vi få en sån här dålig liksom vinstrik. Och sen har jag ju inte vunnit. Jag har ju inte vunnit. Eller hur många matcher har jag vunnit i rad? Vi kollar. HV. Förutom den matchen. Den vann jag. Den räknar jag inte med. Jag har vunnit 1, 2, 3, 4, 5 matcher raka med HV. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så tekniskt sett kan man räkna så också att jag har vunnit 12 raka matcher i rad. Utan att förlora med båda lagen har jag förlorat. Då har jag vunnit 12 raka utan att förlora med båda lagen. Och sen kan man ju ta att jag har 16 raka vinster med Rögle också. Som sagt, jag orkar inte. Vi måste vinna de här 3 matcherna. Om vi har vunnit med 11-1 2 matcher i rad. Vinner jag med 11-1 någon mer match, då är det ju något fel på svårighetsgraden. Ni ser ju själva att det är superstjärna där.
Så annars måste det vara något fel. Jag tror inte jag har ändrat någonting utan att tänka på det. Med, i finjustering. Så, men ja. Om ni gör vinglar med tummen på den gången till att jag slår på den. Så jag klagar för att det inte minst har gått. Alltså herregud, Rögle 80 poäng på 19 matcher. Är det ungefär 60 poäng? Alltså räkna ut på 20, då blir det typ... ska du få 20-40 poäng av dem så tror jag ändå vi har slått det bästa poängrekordet någonsin. Men vi får se ifall det blir det. Alltså, ja jag vet inte. Vi kommer spela den här matchen som nästa match ändå. Så vi kan varva ner lite här i Rögle. I alla fall, ni är fantastiska. Ni får oss bra och ses i nästa video. Hoppas vi blir 11-1 i den också. Ha det fett och hejdå så länge.